där vi har åkt nu. Det här är liksom, det är den ön. Sådana som sitter längst fram på båten. Det kan vara olika slag. Ja! Så riktigt. Berane, kommer mamma här tror ni någon gång? Då väntar vi här då. Jag får titta men inte röra. Nej, Oskar. Jag får inte röra. Är det den här tunneln? Oj. Titta Oskar. Var det någon som simmar förbi? Men gud, ja. Något jättestort. Nej, det var vagnen. Titta in i havet. Tänk, vi kan simma förbi något här utanför. Det är så smutsigt så. Vad ska jag se grejer de har hittat här? Wow. Oj. Jag sänkte ett skepp. Ja. Nej. Nu ska jag skjuta. Snart ska vi se på något annat häftigare. Han har inte träffat något plan. Något. Här kommer någon båt. Stämmer. Jag säger till. Det är nog dags nu. Ja, skjut. Nej, en gång till då. Skjut! Nej, man får två. Men Oskar, ni får se nu. Oskar, nu ska vi gå och titta på något. Det är på... 7. 8. Det är på 8. Det är på... Jag vet inte. Har du tappat tålamodet nu? Har du det?